I Nyhetsmorgon. För drygt ett år sedan fick Mikael Hässle reda på att han drabbats av Alzheimer, bara 50 år gammal. Och i september i år var paret Mikael och Karin Hässle hos oss i Nyhetsmorgon för första gången och berättade om beskedet som innebar att deras tillvaro vändes upp och ned. Sen dess har vi fått lov att följa med Mikael och Karin i deras nya vardag och sätta ljus på en sjukdom där antalet som insjuknar blir allt fler. Under hösten har Mikael blivit avtackad på SAS där han jobbade som pilot. Och paret har nu bestämt sig för att flytta från sitt hus till något mindre. Ja. God morgon och varmt välkomna Micke och Karin. Hej. Hur mår ni? Hur mår du, Micke? Ja, jag mår bra. Mm. Rätt stort steg nu att börja kika på ett nytt boende. Vem är det som driver på den här processen? Och jag som började tänka i de tankarna just för att göra det lite enklare. Mm. Alltså enklare med vardagen? Ja, lite mindre, inte så mycket saker, ingen trädgård. Lite den varianten. Mm. Lite mindre att ta hand om. Ja. Mm. Är du med på de noterna? Vi har ju runnit vatten under bron sedan dess. Så vad har hänt då? Nej, men nu har vi inte lika bråttom längre. Vi har inte hittat rätt läge nu, så det har ska vi säga. Gjort. Och känner det är ingen panik så. Men vi tittar fortfarande. Vad drömmer ni om då? Vad vill ni ha? Ja. Vi vet ju vilket område vi vill bo i, ganska nära där vi bor redan då, men lite närmare så att jag kan gå till jobbet och vi kan gå till till gymmet och lite mer gångavstånd till saker och ting. Så där så att vi slipper bilarna. Men är det också, det här blir ju ett ganska stort och gemensamt projekt som kan vara ett terapeutiskt vettigt att ha, kan jag tänka mig. Är det så? Jag tror att det är lite så. Det är en liten grej vi gör tillsammans. Ja. Fast jag skulle vilja säga att det känns inte så nära just nu. Men gör det något? Nej, det gör ingenting. Nej, det gör det faktiskt inte. Ni kan ju leka med tanken. Ja, absolut. Precis. Ja, men det gör vi. Det gör vi. Så får vi se. Ja. Vad har hänt annars då sen? Vi har ju träffats några gånger här under hösten. Precis. Vad har vi tänkt i där? Plötsligt så... Är det borta? Nej. Men får ni reaktioner? Ja, det får vi. Utifrån? Ja. Hur lyder de då? Jag har blivit kontaktad av två kvinnor som sitter i samma situation som jag gör. Bland annat en familj som bor jättenära oss, visar det sig. Så de ska vi träffa nu i julhelgen. Så det ska bli jättespännande. Mm. Måste betyda jättemycket förstås att få absolut. Träffa andra som är i samma situation. Ja. Så det tänker jag också att vi ska göra. Vi jobbar ju för Alzheimerfonden, vi är ju deras ambassadörer. Att vi ska också det här med unga anhöriga, försöka få ihop det på något sätt och att träffas mer. Så att vi kan stödja varandra i det här. Ja. Mm. Hur långt har ni kommit in i den här tidsperioden? Jag tänker, det är jul snart, man brukar göra en avstämning med sig själv och lägger det gångna året bakom sig och blickar in i det nya. Hur är det för er där? Det där var ju en bra tanke. Men jag har inte riktigt lämnat det här året än, känns det som. Men det är ganska bra, det skulle kunna vara skönt att... Och göra det. Och göra bokslut. Ja, det blir en skön känsla av det. Vi tar ju lite en vecka i taget. Sådär. Alltså, nu ser vi fram emot julen. Ja. Och sen är det nästa år och då fyller det vår äldsta son 18. Och det ska övningsköras. Mm. Och sen ska vi till Alperna med din favorit. Åka skidor. Resa. Ja. Har du märkt att du har du fått några begränsningar i dina intressen av den arten? Nej, men däremot så måste jag ibland leta efter saker. Ja, lite mer. Har det blivit värre nu? Det går ju att förebygga liksom, om man skriver en lapp på saker man ska göra och sånt där. Och det kanske går att förebygga det även med nytt boende? Ja. Att göra det enklare med inte så många skrymslen. Nej, men sen försöker vi att dina dagar ska ju vara stressfria. Det du koncentrerar dig på är ju träningen och hunden i stort sett. Mm.
Så du tränar ju varje dag. Vad händer med stress då? Vad är det som triggas igång då? Nej, men då blir det ju vimsigt. Ja, stress är inget bra. Nej, då vet du inte vad du har tagit med dig eller vad du har lagt saker. Eller, det är svårt att packa en väska till exempel. Vi var i Palma här i oktober. Mm. Och du ska packa din väska så vet du ju inte vad du har packat ner. Så då måste du gå och titta igen. Ja, hur gör man då? Skriver man ner precis vad man vill? Jag står med och kollar. Så att allt är med. Det som är verkligen är påverkat, det är det här det korta minnet. Om man lägger en grej liksom, och går någonstans. Jag har gömt en julklapp som jag inte vet var den ligger. Oj, spännande. Jag låter den koka. Liksom, kommer fram i påsk. så gör jag en sista stöt i en julafton. Ja. Det är ganska typiskt. Ja. Alltså. Men Micke, sjukdomen är ju förstås en stor del av båda era liv. Hur gör man för att det inte ska definiera vem man är? Hur tänker man där? Jag tycker inte man kan bli definierad av det här riktigt. Nej, man låter det inte. Det är liksom en del av livet, känns det som. Ja, och ofta så är det inget stort bekymmer än så länge. Så att, ja, då finns det ingen anledning att gräva ner sig. Jag har ju jobbat som pilot och liksom, där kan saker och ting gå fel hela tiden. Mm. Men om man bara tänkte på det, då skulle ju livet bli tråkigt liksom. Mm. Så att dyker upp något, då kan man ta hand om det då, liksom, tänker jag. Det är väl skönt att ha den hållningen. Mm. Ja. Men så tror jag också att vi är väldigt öppna med det här. Alla vet det. Alla på gymmet där du tränar vet det här. Alltså, de är ju fantastiska. Ja. Så att det är ingen hemlighet. Nej. Men det är också den poängen ni gör när ni är med här och medverkar. Jag tycker det är viktigt, faktiskt. Och får ni sådana reaktioner av andra i samma situation också? Ja, att de vill bli mer transparenta? Nej, jag tror att det är många som inte vill bli det. Som tycker att de vill inte berätta för släkt och vänner att de är sjuka. Jaha. Och då blir det ju väldigt jobbigt för anhöriga och folk runt omkring. Alltså, är det ett råd från dig att man ska berätta? Absolut. Absolut. Det är en fantastisk skillnad alltså. Ja. Gud ja. Då är det inget konstigt längre. Nej. När man kommer till gymmet och har glömt gymkortet. Då. Det är inga problem. Det. Mm. Ja. Hur ska ni fira jul nu då? Nu ska vi fira jul hemma hos min syster. Och sen träffar vi Mickes släkt. Och sen är vi själva på kvällen. Med bara barnen. Och sen ska jag leta efter julklappar. Och sen ska vi leta efter julklappar. Det blir... Och vi ser vad ni är nästan. Hoppas du inte har gömt det för bra. Jag har ungefär vilket rum, aning. Du vet vilket rum. Vilket rum. Men sen var jag klok nog att blanda in min äldste son i nästa julklapp. Som skulle gömmas. Jag tar den här julklapparna, Micke. För att vissa är 3 år. Tack för att vi får följa med. Och vi ses ju igen. Ja. Och vi har förstått av de reaktioner vi får här också. Att ni är väldigt stor nytta med mer berättelse om detta. Var det en dyr julklapp du gömde? Kommer du inte ihåg? Jag har ingen aning. Nej, jag vet inte. Nej, det var ändå. Ska vi gå och kolla lite? Det ska vi göra. God jul nu. God jul. Tack så mycket. God jul. Ja.